Där kommer Marcus Furberg i Sölvsundra mot Henrik Johansson. En stor har ju lite problem till med BMW. Ska det bli Marcus Furberg som kör. Ja, det är Furberg. Vi får en till repa och kör en singelrunda. Och det betyder alltså att det är Alex Granlund som ska köra lead. Furberg, här kommer de. Alexander Granlund läpper av och vad arg han är i hjälmen. Han var inte nöjd. Granlund sätter nu hårt mot hårt skulle jag tro. Pressa Furberg till ett misstag. Oj, där såg vi en Granlund som virkelig ville chase tätt. Och det gick inte. Snurrar av han. Och vi hörer det. Och då popper upp med lite Furberg. Nils med chase. Nilsen med attack in i sving 2. Ja, kom igjen på døra der.